Mousetrapper Advance är en revolutionerande lösning som ersätter eller kompletterar datormusen. Produkten bygger på svenska uppfinningar och svensk design. Mousetrapper Advance har alla funktioner du behöver för effektivt och ergonomiskt datorarbete. Plattan är rörlig i alla riktningar. Du kan vänsterklicka var som helst på plattan. Alla fem knappar är programmerbara. Funktionerna kan lätt anpassas efter dina egna önskemål. Knapparnas standardfunktioner är högerklick, dubbelklick, autoscroll. Du kan även dubbelklicka direkt på plattan. Scrolla genom att föra fingret längst ut till höger. Mousetrapper Advance passar till alla tangentbord och kan lätt anpassas till ett tunnare tangentbord. Mousetrapper Advance, din lösning för effektivt och ergonomiskt datorarbete.